Idag är den 27. Hej Mio. 27 augusti. Min moster kommer imorgon. Hon tog mig till Andersåns museum i Mora. Gav mig en dagbok jag skriver i. Och en penna, fin penna. Så här är utsikten från balkongen där jag bor för tillfället. Härifrån ser man hela staden från det här perspektivet. Promenaden längs där nere i vattnet är jättefin. Och på kvällen ser man månen. Inte mycket stjärnor, men man ser månen i sin fulla kraft. Man ser lampornas ljus i vattnet och massa annan vacker skönhet som är jättefin då. Så att jag ska börja med det här för att få lite ro i själen. Själaro. Och sedan göra någonting annat. Det är fint. Det är väldigt fint.